Och sen har vi synakt farma. Står det här, synakt heter det numera. Synakt har vi här, det satt jag en tvåa på förra gången. Jag sa att kanalen punkterades, det var väl den här som vi hade här borta. Som jag har ritat om nu då. Och sen ser vi att här var vi då den tionde. Vi fick ju därefter en ny lite högre lågpunkt. Och sen så ser vi att den punkterades visserligen. Men det blev som en dubbelbotten. Den här nivån här borta togs ut och kursen har tagits upp. Och noterade 9,50 lite styvt här i slutet på förra veckan. Och rekylerade lite. Jag ska bara ta bort den. Rekylerade ner nu då lite grann från en väldigt hög notering i dagsmoment om RSI 14. Kan vara en viss risk för lite rekyl här, men jag är nu svagt positiv i alla fall så länge priset befinner sig ovanför de 200 av de korta medelvärdena. Så från en 2 till en 3 i synakt farma.